Två läge för Örgryte. Attarskade på pass av Östling. Väljer att skjuta själva på täckande Degerfors-spelare Motumba. Motumba viker in och skjuter i mål! Vilken debut ifrån Martin Motumba! Ja, han har inte varit många minuter på planen. Han kom in för sisådär 5 minuter sedan. Och var någon som undrade hur dagsformen ser ut för Martin Motumba, så kommer en ögonblicksbild här. När han dribblar, viker in och finner luckan förbi Jesse Öst. Här kan Örgryte ha fyndat.